It was at this moment that he knew. He fucked up. Charlie, thought loosely too. Schmuck. Schmuck. Den där startar aldrig. Kom igen nu! Du kan inte slöv. Du kan fan inte slöv. Ärligt alltså. Inte igen, inte igen. Nej, jag tror det är slut på så bra för det faktiskt. Storberg! Storberg! Ta en pils istället. Väldigt kul skoter. Nej, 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 det är pipa. Okej.